Att checka in på en bröllopssvit är en perfekt avslutning på er vackra stora dag. Kryp upp i sängen med ett glas kall champagne, lite jordgubbar och er nya make eller maka. När ni bokar en svit är det viktigt att fråga när ni får checka ut dagen efter. Det är sällan kul att gå upp klockan 10 på morgonen när ni har festat dagen lång dagen innan. En sen utcheckning är ett stort plus i kanten. Mitt i centrala Stockholm ligger vackra Clarion Sign Hotel. Vi står just nu i deras exklusiva bröllopssvit. Sofia, kan du inte berätta lite om den här vackra sviten? Självklart kan jag göra det. Den här sviten består av två rum. Formen på hela rummet är väldigt speciell. Den är triangelformad. Och som ni ser här så har vi utsikt över hela city. Vilket ger en jättehärlig känsla när man drar isär gardinerna. Ja, verkligen. Det är stadslivet in på hörnet. Ja, det är det verkligen. Men du, ni har sådana speciella bröllopspaket också. Mm. Berätta lite mer om det. Ja, gärna. Det är ett bröllopspaket som vi har utformat speciellt efter våra gästers önskemål. Vi har haft många brudpar som har kommit hit och önskat sig blommor på rummet och choklad och frukt när man kommer hem på natten. Badrockar och tofflor som man kan krypa in i och mysa lite. Entré till vårat spa så att man kan bada i poolen dagen efter om man vill det. Och lite annat smått och gott. Ja, och det är ju efter en stressad och härlig och känslofylld dag så kan det ju vara skönt att få sova ut. Hur länge får man vara kvar i sviten? Man får checka ut klockan 16 som senast. Det låter ju väldigt generöst, vad skönt. Men du, frukosten, måste jag kila ner till matsalen eller har ni löst det på något bra sätt? Mm, det har vi löst genom att vi har en liten vagn med vit duk som vi kommer upp rullandes med. Så att där kan man beställa precis vad man vill från roomservice och beställa vilken tid det kommer också på dagen. Så kommer vi med den, kan man bara ta på sig sin badrock och mysa till det med frukosten också. Det låter lyxigt, precis som man vill ha det.